Jag heter Marie Hagström Henriksson och driver Klippotek där du. Idag är vi på salongen i Amunds centrum, Torslanda, som jag öppnade för 5 år sedan. Min första salong öppnade jag 1981 uppe på Gladmansplatsen. Och sen för 32 år sedan öppnade jag en som ligger på Postgatan inne i centrum. Jag har kära kollegor som faktiskt har jobbat tillsammans med mig i 32 år snart. Utmaningen med att driva en frisörsalong är framförallt att få ihop ett väldigt, väldigt bra team som ska trivas tillsammans. Att kunderna trivs. Och i den hårda konkurrensen som är idag så gäller det att ha en väldigt hög service. Och att utmärka sig lite speciellt. Man serverar lite kaffe och ett glas vatten till kunderna. De gör inte händerna torra, så vi får inte nöra om händerna. Så de är jättebra. Favoriterna. Varför vi har valt Tingsta? Det är för att Tingsta har så brett sortiment. Och vi vill ha väldigt hög kvalitet och service. Det är ett fantastiskt yrke. Jag älskar fortfarande mitt jobb efter 38 år. Så kunde vi gå ut sen. Det är dandys. Det är dandys, ja! Oh my god!